Jamen, jeg tycker det är hemskt att de inte ser till att de har ordning på dems grejer, att det inte kan hända sånt, för det är ju synd om fiskarna i det hela taget. Ja, jag tror det är ändå fint du skulle tänka lite på det ju. Alltså det är ju ändå ett stort företag och så ju, men ja. Lugnet råder, som alltid i Bjuv. De flesta har någon anknytning till ortens fundamentala arbetsgivare, Findus. Och många har också åsikter efter utsläppet. Inte alla uttrycker dem öppet. Utsläppet, ja, olyckligt, men för mycket gnäll om det tycker jag. För så fort det Findus så gnälls det för mycket. Säger man högt vad man tycker och tänker? Nej, det tror jag inte den var. Jag tror de är rätt för att få sparken om de säger något, om jag ska vara helt ärlig. Du tror det? Ja, det tror jag. Snackas du mycket om det här? Nej, inte alls. Jag är typ den enda som du nog stött på som du har pratat om det här. För vi som bor i Bjuv, vi snackar inte skit om de företagen här, för att folk jobbar här ju. Många som jobbar på Findus, så man ska inte snacka skit om sin arbetsgivare. Det är inte så smart ju. Nej, jag har inte hört något sådant, utan tvärtom. Jag har träffat någon som jobbar på företaget och de tycker att det här är väldigt allvarligt. Och det är ju en trovärdighetsfråga för företaget också, naturligtvis. För drygt 2 veckor sedan blev det känt utsläppet av syreförbrukande rester från ärtskörden och som ledde till en omfattande fiskdöd. Länsstyrelsen i Skåne polisanmälde Findus. Senare framkom också att Findus vetat om att reningsverket inte fungerade, men att man ändå inte slagit larm. Problemen fick Findus att stoppa ärtproduktionen. Tror du att det här som har hänt påverkar deras varumärke, deras namn? Ja, det gör ju lite nu i början. Men förbättrar de det till något, alltså gör de ett bättre intryck nu framåt över, så får de kanske det tillbaka.